Tjena Thomas och välkommen till Survival Games. Om ni undrar så är det sådär man uttalar. Man måste sjunga för att annars får man stryk. Vart fan tog min... Okej, jag kastade min yxa av någon anledning. I alla fall, tack så mycket för att ni svänger in och kollar på Survival Games. Det är första gången på den här kanalen, men fan inte första gången jag spelar Survival Games. Åh, många gånger jag spelat om och spelat om för att... lite olika saker. Första gången så kraschade hela min dator när jag slutade spela in. Andra gången kraschade Minecraft. Tredje gången dog jag efter 5 sekunder. Fjärde gången hade jag fett bra gear, dog efter 5 sekunder. Så de vill jag inte lägga upp. Ja, två av dem går inte att lägga upp. Så ja, här är ett gameplay som förmodligen är bra. Allt har jag inte lagt ut det. Men det är inte säkert att jag vinner. Alltså, ni vet det. Det här huset var stort. Jag skulle kunna tänka mig att bo här. Skulle kunna ha inomhus, pool och skit. Jävlar, jag har fan bra armor. Det kommer några. Ta nödkistan! Ta nödkistan, sa jag! Ta nödkistan. Ja, bröd. Bröd och guld. Det är sånt man behöver. Come a little baby, let me whisper in your ear. Åh, den här har jag missat. En diamond. Nu ska jag slå ner den här pojken. Vart tog han vägen? Jag skulle slå honom. Vill han inte dö? Han vill helt enkelt inte dö. Nu är han här uppe. Just det, jag bara passar på att tacka för... Nej, det var han inte. Jag bara passar på att tacka för all support och feedback jag fått på mina South Park-avsnitt. Jag har inte fått så mycket feedback på länge och jag uppskattar det verkligen, ska ni veta. Jag blir glad för varenda kommentar jag får. Även om det är en hate-kommentar. Jag älskar er fortfarande. Här är det lite skit. Triple the kill! Det var fan bra, Hugo. Nu jävlar, köttar du. Men det här är bara dåliga saker jag har. Jag kommer inte vinna. Jag kommer inte vinna. Min gear suger. Jag tror alltid att jag har bäst gear på hela servern. Ja. Vad ska man mer säga? Jo, just det. Jag har köpt en Elgator för ett tag sedan. Det är som en HDPR, ni vet, man kan spela in PS3 och sånt. Jag bara, ja vad bra, nu kan jag spela in Skate 3 och GTA 5 och så här, och alla kommer älska det. Jag bara, woo! Men det går inte med min förbaskade jävla dator. Jag är så jävla trött på den. Så jag måste åka och köpa massa så här konverterarsladdar. För det var sladdar man behövde till... Elgatorn som inte min dator hade uttag för. Min dator är lite halvt störd. Ja. Så ni får stå ut med min jävla Minecraft och South Park ett tag till. Även fast erkänna att ni gillar South Park. Det är kul. Jag tycker det är kul i alla fall. Jag vill hitta en diamond till. Då kan vi ge en diamond sword. Kasta inte yxan. Vad är det för värdelös skit? Nej, jag kan kasta yxan, mamma. Ja. Och ifall ni har en idé för ett PS3-spel jag ska spela,
tills jag köpt sladdar, så kommentera dem där nere. Och ifall du har några bra datorspel som ni vill ska spela, så kan jag spela det också. Så det är bara att kommentera vilka spel ni vill ha. Eller vilka minigames eller whatever. Inte Cups and Rubbers. Jag skulle bara våga skriva Cups and Rubbers. Åh, jag är trött på alla Cups and Rubbers kommentarer. Hela tiden. Jag kommer ihåg när jag och Stroman slog ut Cups and Rubbers. Hela vår YouTube-feed var helt spammad på kommentarer på den videon. Mer. Så la vi ut en till. Jag vet inte om jag la ut en till på min kanal. Så la vi ut en till på hans. Vi fick typ 5 miljarder förfrågningar på Skype. Och alla meddelande var typ: snälla, för mig Cups and Rubbers, för mig Cups and Rubbers, lägg ut mer Cups and Rubbers. Jag förstår inte varför det är så himla kul. Det är så himla... ingen offens för det som jag ska Cups and Rubbers. Men alltså, jag tycker Cups and Rubbers, det är ett bra minigame, men det är lite konstigt att alla älskar det mer än till exempel survival games eller alla de här minigames som faktiskt är lite mer avancerade och har lite mer mening än att man ska döda några som inte lyder en. Alltså, det är bara vad jag tycker. Alltså, jag tycker Cups and Rubbers är bra game mode, men det är inte liksom mitt favorit game mode. Jag vill bara säga det, så ni inte skriver det. Nu kommer lite off topic, men i alla fall. Kommentera vilket spel ni vill att jag ska spela. Det kan inte vara Xbox-spel. För jag har inte Xbox. Däremot har jag en Windows-phone, så jag kan spela Xbox-spel på den. Men det är nog inte så kul att krita på. Det kommer min webcam på min mobil. Så här. Och spela med. Och det tror jag inte är så roligt att titta på. Det är 6 levande. Och jag är den bästa av dem, för jag är Gud. Closed for sale. Ja. Man brukar väl inte stänga husen närmare till salu, eller? Apropå det. Det är snart pi-dagen. Om någon av er vet vad fan det är. Nope, det vet ni inte. Men jag sökte på pi på Wikipedia av någon skum anledning. Och då såg jag en länk. Så stod det pi-dagen. Så gick jag in på den och kollade, what the fuck. Och om 2 dagar från nu, då är pi-dagen, då är den 14 mars och det skrivs, 14 mars, skrivs 3.14. Och som några vet så är pi's första 2 decimaler, alltså pi skrivs så här väldigt kort. Annars skriver man det, alltså pi är ett oändligt tal. I alla fall, på den dagen, då äter man pi. För att det uttalas pi på engelska. Och ja, man gör lite saker på den. Så jag vet inte, kommer ni fira pi-dagen? Det är väldigt bra ursäkt till att äta pi. Varför inte? Bara visa den artikeln för er mamma, så kommer hon göra pi åt er och den kommer vara god. Så ja, ni kan tacka mig senare. Ni har nyss fått en gratis pi. Ja, inte så gratis. I alla fall, nu ska vi fortsätta lite med videon. Jag vet inte hur jag börjar tala om pi. Jag tror inte någon vet det. Jag tror inte ens Gud vet det. Det ska vi inte! Den där snön, den så här, som ni ser, den växer mot banan hela tiden. För att alla ska liksom dras mot mitten. Jag vill ha deathmatch. Jag vill döda. Fan, jag har bra armor. Jag kommer vinna det här matchen. Jag kommer vinna. Jag kommer säkert inte göra det. Fast det finns bara 2 diamanter på hela banan, så ingen har diamond sword. Vilket är bra. Nej. Åh, bra. Fan, jag ska hålla i yxor. Vad är meningen med att kasta dem? Skada dem när de träffar det? Ja,
Så vi väntar bara på att matchen ska börja just nu, så det händer inte så mycket. Den här videon kanske blir ganska lång och tråkig, för det händer inte så mycket. Men jag fick en triple kill. Det var rätt coolt. Det var jävligt coolt. Jag är fett stolt. Vart är min medalj? Han är en sån här fig som står och siktar med bågen. What you gonna do? What you gonna do when I parkour? Ja, vänner. Inte så mycket. Tack, lag. Wow, team! Team i deathmatch! Hur löjligt är det, liksom? Team i deathmatch. Mer omoget än en rutten Stefan. Om någon av er heter Stefan, så förlåt. Ja, men tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Kommentera ifall ni vill ha mer, eller ifall ni inte vill ha mer, så kommentera ändå. Och skriv att ni hatar mig. Gör inte det förresten. Kommentera ändå och skriv vilket spel eller vad för någonting jag ska spela istället. Så får ni ha det så bra. Och hej då!